tacka folk. Det är bolagets uppgift, så det kan inte jag göra. Däremot kan jag pålysa nu att det är någonting som inte stämmer. Ja, vi startar med några trädslängder. Hanna Karlsson från Göteborg med sin mamma Tudel Ruppan. Och vi ber nummer 14, Hanna Tudel. Det blir tyvärr en risk. Det var riktigt synd för det ser riktigt bra ut för den. Men det blir livet i framtiden och detta är inte bra.